Ja, jag ska visa vet du, mina fiskedrag nu då. Det här är Isak. Ja, jag är jättesack. Jag är Emil och jag är gay. Ja, här är jag lite... Så där får man inte säga. Emil och jag är gay. Vet du, det är inget fel, men ändå. Ja, här är två lite mer mindre jiggar till... Ja, lite små. Ja, jag har tre eller fyra menar jag, såna här som ja som de är hyfsat bra mer i lite mer ljusa. Ja, ljusa sjö. Ja, lite mer ljusa. De här är mina det här är mina bästa jiggar. Det här är Motor Oil. De det kan man se liksom vänta i ljuset. Där. De är liksom... Ja, men du kan svara din morsa. Vad fan. Ja. Hej. Medborgarplatsen. Okej. Okay. Ja, hej. Men vilken gata är det här då? Om ni undrar vem som... Ja. Det är sex mamma. Hej. Han tar ju bussen här från mig. Så nu kör vi. Ja, det här är mina lite mer större jiggar. Tieda Aboreus. Ja, exakt. Det här är den bästa av dem. Ja. Det, vänta här, får se. Här har vi gjort en jiggskalle. Sen har vi tagit på, där har vi gjort en ring. Ja. Sen har vi tagit en stinger och satt på lite längre bak. Så att den faller en bit liksom mer härifrån. För den här är lite kort, den här jiggskallen, så den... Och sen om jag vill så kan jag bara byta till den här sen. Ja. Sen här har vi lite mer jigg till ljusare sjöar. Ja. Nej, mörka. Mörka menar jag. Jag menar mörka sjöar. Ja. Det funkar till allt det där. Ja, liksom. Till ljus och mörk och grumligt och allt. Och här är det och... Här har vi, vad är det här? 10? 10 gram och här är 7 gram och neråt. 7 gram och det där är 5 gram. Är det 5? Mm. Det här är 4 gram, Emil. Är det? Ja, det här är 4 gram. Det står inte på mig, det här är 4 gram. Nej, men det här är... Det är en 5. Jag tror det är 5. Ja, då går vi över till allt annat. Wobbler, spinnare... Och skedrag. Ja. Här är ett... Det här är mina äldsta skedrag. Min farfar hade dem. Den här gjorde min farfar själv. Faktiskt, eller jag tror... Ja, i alla fall. Ja, de är hyfsat bra. Aj. Fick den i käften. Ja, i alla fall. Och här är lite wobbler. Hyfsat bra den här. Till abborre, görs gädda. Den här är lite äldre som jag ärvde av min farfar. Den där är jävligt bra. Den där har vi fått dygn mycket uppe i min sjö. Eller jag har ju samma... Fast lite nyare. Ja, här är det lite mer som går ner på djupet. Gör den för att ja, ni ser att den går liksom framåt. Den här är hyfsat, den här är riktigt bra. Den går dyngfint i vattnet. Emil fick den av Jack och jag fick den av honom. Och den här går ner på djupet. Exakt, den går ner på djupet. Den liksom går så här jättefint. Jag kan lära er så här. Den liknar liksom abborre. Klar. För den är så, då går den rätt så, alltså, rätt så högt. Men ändå inte så högt. Sen, klar, hit med den där. Så ser ni att den där, skeden där, den går ju rakt ner. Så då åker den liksom direkt ner mot botten och sen åker den där. Och det gillar gäddorna. Ja, i alla fall. Oj, den här träffade. Ja, här är spinnare. Hyfsat bra. Är de? Fick jag också av Emil när jag var nybörjare. Väldigt hyfsat bra spinnare. Här är en till lite bättre spinnare. Silver är bra när det är sol ute. Som blänker. Och här har vi en hyfsat bra wobbler. Riktigt bra wobbler. Ja. Ta några gäddor och abborrar. Mest gäddor. Och här har vi min favo-wobbler. Den här tog jag en hyfsat stor gädda på igår. Runt 60 cm. Mm. Vi kommer aldrig fram med hur mycket den vägde för min
Min, vad heter det, våg. Den är lite sådär. Det är från Dollarstore, men den funkar. Ja, den funkar ju. Det är från fläden. Ja, men den är... Emil fick fram ett resultat på 45 gram som jag, det väger inte mer. För hans... Du vet, hans, kameran är här. Någonstans där. Ja, jag vet. Du tittar ju här. Ja, men jag tittar på dina fina gubbar där. Ja, i alla fall för hans... Mycket gud, aha. Mm. För hans, vad heter det, Emil fick en lite mindre än mig. Och den vägde så vid 600 gram. Så jag tror inte att min vägde vid... Den, fast jag fick två. Han var lite avundsjuk. Så hade jag tur känna att jag fick en. Ja, du vet min andra. Den var ändå jävligt tjock. Ja, den vägde väl 885. Ja. Gram. Men min vägde någonting mellan 800 och 700. Det här är en dubbellåda eller vad? Dubbellåda som funkar rätt bra. Man kan ta bort liksom här. Så jag tar bort rätt mycket för att det ska få plats. Just det. Visa de jiggarna du köpte när du och jag var iväg. De har ju redan visat. Båda. Men visa tittarna här nu då. Men du berättade ju förut att vi hade fixat det själva. Ja, men alltså de här två köpte vi. Den här köpte vi. Förra veckan. För 10 kronor styck. Det var väldigt billigt. Och sån här mindre kostar typ 25 styck. Nej. Jo. Nej, kostar 5. Nej. Nej, jag tror det var, 15 och så. 15 och 25. Alltså typ, det var mer. Såna här kostar 15. Och det är liksom rätt stor skillnad. Jag förstår inte liksom. Och det var några vart. Emil slår här. De här kostade typ 30. Det är ju billigt. Det är jävligt billigt. Men stingarna, de kostade fan typ 149. 79, de 100, vet jag vad var det? Det var dyngkonstigt där. Alltså, ja, men det var mina fiskedrag. Skör att se mig själv. Nu ska jag tillbaka allt här. Ja, men vi hörs nästa video. Kanske ute när vi köper fiskesaker. Eller så när vi är ute och fiskar. Men igår, då tänkte vi faktiskt filma, men fast... Vi glömde. Ja. När vi fick tre. Ja. Men vi hörs. Hej då!